Jag ska här då utveckla och förenkla ett antal uppgifter. Och har jag då en siffra för en parentes så ska jag multiplicera den här siffran med samtliga termer innanför parentesen. Så här så får jag då 4 stycken x plus 2 gånger 2 som är 4x. 2 gånger minus 3 som är minus 6. 4x plus 4x det är 8x minus 6. Sådär. I B-uppgiften så har jag minus 2 multiplicerat med en parentes. Och då brukar jag tänka så att jag tar bara och multiplicerar in siffran, inte med tecknet. Och så sen så tar jag hand om teckenskiftningen sen då. Så jag får 6 stycken A, låter minustecknet alltså stå kvar. Och så tänker jag mig om det här är bara en vanlig 2 och multiplicerar in den så blir det 2 gånger 11 som är 22. 2 gånger minus 7a, det blir minus 14 stycken a, sådär. Lika med. 6a minus, nu tar jag hänsyn till minustecknet och tar bort parentesen. Så jag får minus 22 minus minus blir plus 14 stycken a här. Jag har 6a och så ska jag lägga till 14a. Så får jag 20 stycken a. Och sen dra bort 22, så minus 22 på det där sättet.